trappor. Ja, det gör vi. Undviker ni dem eller går ni i dem? Det är delat läger här. Mm, jag försöker i alla fall gå i dem så mycket som möjligt. Inte alltid så roligt, men det ska ju vara väldigt bra. Ja. Och därför så ska jag berätta att det idag är det faktiskt trappans dag. Bakom det här initiativet står föreningen 100 trappsteg som grundats då av friidrottsprofilen Mattias Sunneborn. God morgon som är med oss nu. Det här är också ett samarbete med bland annat Cancerfonden och Hjärt-Lungfonden. Hej Mattias, berätta, vad är syftet med denna trappdag? Ja, det är att vi vill uppmärksamma vardagsmotionen, alltså livsviktiga vardagsmotionen. Och då har vi paketerat det så att vi uppmanar alla som kan att gå minst 100 trappsteg varje dag för resten av livet för att förbättra kondition och bli starkare och må bättre. 100 trappsteg, det låter ju jättemycket. På en dag. Gå i trappor är det mest effektiva som vardagsmotionen man kan göra. Och det är som du säger, att det är ju jobbigt att gå i trappor och därför är det så effektivt också. Man kan sprida ut det på hela dagen. Och vi kanske ska understryka det också, Mattias, att det är framförallt 100 trappsteg uppåt som gäller då. Ja, det är uppåt, men också neråt har man sett nu på forskning att det är framförallt stärker skelettet att gå ner för, så man kan både gå upp för och ner för. Okay. Ja, men nu kände jag att det blev enklare med 100 trappsteg om dagen. 50 upp, 50 ner. Ja, precis. Men du, det är som sagt, det är inte bara kroppen som mår bra av detta. Nej, det är ju framförallt man ser det mentalt, att det vet vi, när vi rör på oss då mår vi mycket bättre mentalt också, och så att det är minst lika viktigt. Mm. Och om det finns liksom några trappvägrar, det är ett hårt ord, men jag själv då känner liksom ett instinktivt känsla av att undvika trappor, har du något tips till mig och alla andra som känner så? Ja, men jag tycker att jag ska använda den här dagen, trappans dag, till att ändra på det. Mm. Och oftast gör vi liksom saker av rutiner, att man följer strömmen och går strömmen till hissen eller rulltrappan, då är det lätt att haka på. Men det är att tänka till lite grann och sen väljer vi trappan från mig idag. Det är bara från idag så från är bara trappan. Det tar jag trappan. Mycket bra. Tack så mycket Mattias för inspirationen. Det är inte så att vi liksom jobbar på Empire State Building. Alltså, det är verkligen inte. Jag har inte många trappor heller. Jag ska ta dem, jag lovar. Tack så mycket Mattias.